Tyvärr kan jag inte visa alla bilder, men på originalkanalen finns de att se. Idag kommer det många nyheter från Bachmutområdet. Här inträffade den mest intressanta utvecklingen i den södra delen av regionen, där ryska styrkorna helt ändrade sin offensiva plan, öppnade en ny attackvektor och genomförde en serie kraftfulla attacker söder om Ivanivske. Anledningen till att ryska styrkorna plötsligt bestämde sig för att anpassa sin strategi är tvåfaldig. Först och främst har Ivanivske reducerats till ruiner av ryskt artilleri och flyg. Och utan någonstans att söka skydd blev det allt svårare för ryssarna att etablera stabila fotfästen inne i byn. Som ett resultat led ryssarna stora förluster och de var tvungna att upphöra med sina attacker för påfyllning och omgruppering, vilket tidigare rapporterats av ukrainska soldater. För det andra har ukrainska soldater förvärrat problemen för ryssarna än mer genom att etablera sina brohuvuden runt bosättningen och förvandla den till en dödszon. Om vi tittar på den topografiska kartan kan vi se den taktiska höjden nordväst om byn, vilken gav Ukraina möjligheten att observera och attackera ryssar som försökte avancera längs vägen. Ryska styrkor har redan försökt anfalla ukrainska positioner på kullarna, men ukrainarna klarade av att stå emot de ryska artilleriangreppen och bombardemanget som efterföljdes av intensiva infanteriangrepp. Eftersom ryssarnas plan att runda Ivanivske från norr misslyckades, beslutade de ryska befälhavarna att istället försöka från söder. De ryska styrkornas huvudmål var att nå skogen för att där etablera fotfäste och skära av ukrainska förnödenheter som kom genom passagen över kanalen. När ryska styrkor väl etablerat sig kunde de utöka sin offensiva ansträngning genom att flytta norrut genom skogen och gradvis närma sig kullarna. Om ryssarna lyckats nå kullarna skulle det göra det möjligt för dem att skära av försörjningsvägen och även inta positionerna bakom de ukrainska positionerna på den taktiska höjden, vilket skulle tillåta dem att attackera ukrainarna bakifrån. En sådan utveckling skulle försätta ukrainarna på kullen och i byn i en ficka och tillåta ryssarna att ha kontroll över resten av byn och därefter avancera mot huvudfästet i nästa fas av deras anfall. De första ryska attackerna riktade sig mot ukrainska positioner i trädgränserna strax söder om byn. Ryska styrkor genomförde mekaniserade anfall genom att köra genom byn i söder och fixera ukrainska positioner i trädgränserna från norr. Baserat på typen av tidigare attacker i regionen verkar ryssarna ha utfört infanteriangrepp över fälten. Ukrainska soldater rapporterade att ryssarna till en början gjorde stegvisa framsteg och avancerade upp till 2 kilometer söder om byn. Icke desto mindre, i samma ögonblick som de ryska styrkorna nådde skogen, avstannade deras framsteg och ukrainska styrkorna återtog initiativet. Det verkar som att ryssarna har sträckt ut sina styrkor för mycket, eftersom det är mycket svårt att samla styrkor i de glest belägna positionerna över fälten, samtidigt som de attackerar tätt belägna ukrainska positioner i skogen. Dessutom släppte ukrainska soldater från 93:e mekaniserade brigaden flera filmer som visar hur deras drönaroperatörer genomförde en koncentrerad räd mot ryska positioner på fälten. Filmen visar dussintals attacker mot ryska skydd, attacker som ytterligare komplicerade ansträngningarna att samla ryska styrkorna. Dessa attacker i kombination med ukrainska markoperationer resulterade i att frontlinjen kollapsade. Så ukrainarna lyckades slå tillbaka den ryska flankattacken och pressade dem tillbaka till den initiala positionen, och ukrainska soldater rapporterade att alla ryska angrepp till slut var förgäves och att ryssarna led stora förluster. Sammantaget underskattade ryska styrkorna den ukrainska befästningen sydväst om Ivanivske och misslyckades med att genomföra en partiell omringning av byn från söder. Oförmågan att föra de attackerande styrkorna genom dödszonen ledde till den snabba kulmen på den offensiva ansträngningen och brohuvudet kollapsade. Men ännu viktigare är att ryska styrkorna misslyckades med att nå Chasivjar tidigt på våren. Baserat på avlyssnade radiosamtal upprätthöll ryssarna ett så högt tempo i operationen och fick mycket större förluster än nödvändigt, enbart för de ryska befälhavarna ville kunna gå in i Chasivjar före det ryska valet. Att uppnå detta mål skulle säkrat dem nya titlar och medaljer, men hittills har det bara reducerat förmågan hos de mest kapabla ryska attackförbanden. Dessutom, i och med den annalkande våren kommer marken bli lerig, vilket hindrar ryssarna från att inleda mekaniserade attacker, åtminstone över fälten, vilket oundvikligen kommer göra alla förnyade ryska offensiver i området mycket svåra och även dödliga. Det innebär att ukrainarna har tid att förstärka detta område och de kan även fortsätta bygga sina befästa försvarslinjer i och bortom staden, till dess ryssarna utarbetar en ny plan för att fortsätta med förnyade offensiva ansträngningar. Vi hörs i nästa rapport.